sjunga en psalm nu om just Guds närvaro. Det är en lite okänd psalm, men den är mycket vacker. Psalm 25. Vi ska få höra My Heart Will Go On, Englas syster Sol och Englas vän Isabel. Varsågoda. See you. I feel.
Nu ska vi få höra några. Mitt hjärta.